Ja, hej hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Inga konstigheter. Vad ska vi göra idag? Jo, idag ska vi laga mat, och inte vilken mat som helst, utan vi ska laga mat med hjälp av en kaffebryggare. I detta avsnitt. Nu låter det lite här i alla fall. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Det var ägget så kallt. Vad ska vi se, lilla baconet, om du kan vända på dig? Så. Ah, vänja, vad varmt det var. När vi lagade mat i brödrost så var det många som föreslog just att laga mat med kaffebryggare. Så därför gör vi det idag. Jag tänkte mig att vi börjar med frukost. Och sen så går vi vidare till en liten lättare lunch. För frukost, då behöver vi bacon. Vi behöver ägg. Vi börjar med att ta bort den här. Sen ska vi då ta lite folie så att vi inte kladdar ner överallt. Den här apparaturen är inte gjord för det här, så gör det inte hemma. Den är inte gjord för dig, tydligen. Hur svårt ska det vara? Ah, det var varm. Jag blir skita bra. Trycker vi på hon? Slämmigt. Jävlar, vilken lång. Ja. Får vi se om det händer något på taget. I don't know. Tänk att vi förbereder ägget så länge. Nu låter det lite här i alla fall. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Jag tänker att det kommer bli väldigt mycket ägg annars om jag tar hela ägget på det där. Det var lite mer vita här också. Så. Det blir mikromat så att säga, alltså liten mat, inte att vi gör det i mikron. Så där då, gott folk. Ja, då får jag väl stå och puttra på lite. Om det händer något. Det var ägget som var kallt. Jag tänker, det där är ju plast, Thomas. Ja, men det gör det, för det här blir inte så jättevarm. Ja, kära tittare, om ni tycker om det vi gör, glöm inte att prenumerera och trycka den lilla ringklockan så får ni en notis när vi lägger upp nya klipp. Vi har också en liten webbshop där man kan få tag på såna här fina godingar. Följ oss på Instagram. Svettas det baconet? Det är på ena sidan här så är det lite så här... Här har vi svartpeppar. Eftersom jag är så kung på krydda så gör jag så här att jag tar lite i handen, för annars kommer det bara vara svartpeppar på det där ägget. Är det så till exempel att du bor väldigt litet, kanske bara har en stekplatta till exempel i en kokvrå, då är det här bra alternativ, så har du två plattor helt plötsligt. Och du har väldigt mycket tid. Ja, exakt. Du lever inget stressigt liv. Hur går det här övrigt då? Ja. Jag vet inte vad jag ska säga om det här. Det är bara segt. Hoppa. Vad ska vi se, lilla baconet, om du kan vända på dig? Ja, vad råd du är. Åh, fy fan. Ja, ja. Det kommer ta en livstid. Det vi ska göra sen, det är att vi ska fixa lite nudlar och lite grönsaker som blir då lunchen. Den här är också väldigt bra till att koka kaffe om man gillar sånt. Nu ryker det. Ja, det gör ju det, men det ryker inte tillräckligt mycket, tycker jag. Är det som att steka på ettan där, kanske? Jag tror det. Ja, gott folk, det kommer lite förändringar på kanalen. Det här kanske Thomas klipper bort på video. Skulle det vara så att du är intresserad av att göra content på Inga konstigheter, släng ihop ett förslag, en video, och visa för oss. Skicka en länk, helt enkelt. Vill du också steka ägg väldigt långsamt? Det som är smidigt då, att man kan äta direkt härifrån om man inte har diskat till exempel. Så, får den stå och gosa till sig lite, så ska vi sätta igång först med vår lunch. Så vi börjar med att ta ett litet filter, boop, och sätter i det här. Sen tar vi grönsaker. Det är någon majsblandning med ärtor och paprika, tror jag. Så. Kolla, nu kan man liksom multitaska. Jag tror det kommer gå lite snabbare. Så tar vi nudlarna här. Dumpar in dem lite fint. Jävlar, det var torrt som fnuske. Sen sätter vi bara den här så här. Schmack. Det måste väl inte... Aha. För annars rinner det inte ner kanske heller. Så. Och sen ska vi ha lite vatten här. Oj, oj. Jävlar. Ta det lugnt. Så, nu lagar vi mat, gott folk. Medan vi väntar på det här så ska vi se hur vår lilla frukost blev. Alltså, jag är skeptisk. Salt. Smakar det i alla fall. Det är liksom det är noll stekyta och det är nästan rått liksom. Och sen har vi, alltså ägget känner jag ändå... Ägget kan du äta.
kolla här. Kolla vad fint. Det gick jättebra. Mocka ägg. Gud vad tid det tar. Men ägg var en Nemas problem skulle jag säga. Det är vissa kaffetoner i vattnet. Det låter som den här lider. Ibland så bara... Den suckar verkligen. Det låter som lite... Den kämpar så jävligt. Åh, lille gubbe då. Jag tror den är klar nu va? Då ska vi börja kolla grönsakerna. Ah, when ya, vad varmt det var. When ya, oh yeah. Oh, when ya, oh yeah. Det här ser lovande ut. Gud vad gott det luktar, faktiskt. Och sen har vi nudlar. Häller undan lite vatten så här. Jipsi. Vad gör du för någonting? Jag serverar. Ja. Och sen så börjar vi, kan vi göra så här, jävlar, dekorera lite fint. Vad fint. Här har vi alltså, jävla varmt det här. Här har vi alltså nudlar med lite grönsaker. Vi börjar med grönsakerna och smakar på dem. Perfekt! Vad? Det smakar väl okej det här. Några minuter till kanske. Men jag vet perfekt. Och så har vi lite sånt här. Smakar det som man förväntar sig, så att säga. Det är riktigt, tufft. Nej! Ja, kära tittare, vad kan man lära sig av detta? Jo, det går faktiskt att laga mat helt utmärkt med en kaffebryggare. I alla fall de här rätterna som vi har gjort. Självklart, för att steka så behöver man lite mer tid. Men att göra till exempel nudlar och grönsaker så här, det var skitbra. Glöm nu inte, tumma upp det här klippet. Lämna en liten kommentar med förslag vad ni vill se på kanalen. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses nästa gång. Hej, hej! Mm. Mm.